Nu är det väl Åsen Ahlberg på tredje, ja. Åsen på fjärde, hela gänget.
Nilsson som tar hand om ledningen från Eskilstuna. Det där blir nu igen Michel. Och då tar Wiberg tillbaka ledningen. Och så får han en prioritet där borta. Och knappt på en del här kramgråsen. En, två, tre, vi ska lära oss jorda upp med varandra och bli stående. Sen har vi åkande och skrivande.